Julens nya barnfilm, det var Gordon och Paddy. Och Stellan Skarsgård, pappa till 58 unga skådespelare, gör varför rösten åt kommissarien Gordon som vill dra sig tillbaka och hittar en efterträdare i en liten mus som heter Paddy. Jag som spelad av Melinda Kinnaman. Och jag träffade två skådespelare som var mycket glada att jobba med varandra igen och som summerar jobbet som röstskådespelare i en barnfilm som svårt, utmanande, men väldigt, väldigt roligt och viktigt. Morgon! Rävar äter vad som helst om de är hungriga. När du gör vanlig film, så, alltså, kanske inte så mycket tv, men just film är ju ett icke-litterärt medium. Och där tar du bort så mycket repliker som möjligt och allting som sker mellan replikerna. Du bara droppar repliken, du färgar den inte ett dugg och så ser publiken i ansiktet vad som händer i dig. Men här ser de inte ditt ansikte, va? Så då måste du ju, allt det där som du normalt skulle göra i ansiktet ska ju in i repliken på något sätt, va? Utan att man för den skull blir, åh, nej men god dag, och det, man liksom, det där överdrivna. Vi har ju samtidigt försökt hålla liksom en väldigt realistisk ton, va, tycker jag. Men det låter mycket mer utmanande. Ja, det är det på vissa sätt. Ja, men det är en speciell... Alltså man måste tänka lite på ett annat sätt. Och det känner jag att jag var inte så medveten om det. I studion var det ju bara... Så jävla kul. Alltså jag var hög efter de här dagarna. Jag tyckte det var helt underbart. Och du hade ju liksom sagt att om du skulle göra det här så var det på villkor. Att, eller då ville du att vi skulle vara tillsammans. Så vi stod ju där, och med Felix också. Och hade ögonkontakt och sådär. Och så brukar det inte vara när man gör sådana här film. Utan, så jag var ju helt uppe i det. Och såg liksom hela skogen och allting här inne. Sen är det ju lite annorlunda när man hör det. Aha. Tjuven har sopat igen spåren efter sig. Med något yvigt och borstigt. Som en svans. En bred svans. Kan det vara det? Det är såklart bra, Paddy. Men vem har en sån svans? Inte möss i alla fall. Vad det gäller barnkultur så är ju Sverige nästan världsledande. Det kanske är. Vår syn på barn och vikten av barnkultur är ju enastående. Va? Och jag älskar de här historierna som har det här inväntande tempot. Va? Där man kan låta barnen... Man väntar in små barns reaktioner. Man trycker inte på dem som alla... De här enklare tv-serierna gör, som trycker på information hela tiden och stimulerar och hetsar upp, för, utan lite mer kontemplativa. Men för det jag tycker är så fint med barnfilmerna, det är just att det döljer en sensmoral där bakom. Att man vill ändå ge barnen någonting efter att de har sett filmen. Vad skulle ni säga att andemeningen är här? Det är ju ingen plakatfilm. Det är ju inte en andemening, men den andas ju... Som all bra barnkultur så andas den ju liksom någon slags humanism och tolerans. Och det är inget som predikas, utan det bara finns där i karaktärerna. Och det gör det skönare. Och du får syn, eller liksom paddan, går de får syn på sina förutfattade meningar på något sätt. Ja. Eller alla får det. Mm. Alltså att det finns en sån här, att man skyller på räven för allting ont. Mm. Ja, för annars kan det ju vara, alltså problemet idag är ju inte att man ska kunna se en film, utan att man, det är väl snarare begränsa skärm och tv-tid. Är det just därför den här filmen behövs ändå i mängden material som finns att tillgå för barn? Ja, men det är ju det här som vi har pratat om, att det liksom är ett annat tempo. Det är verkligen slående. Mm. För när jag tittar med min 4-åring på olika grejer, det är mest, mycket är ju liksom... väldigt snabbt och ganska så över hans huvud, medans här, och jag måste säga, när vi såg den här nu på premiären och han var med, han har inte varit på bio förut heller, så att bara liksom sitta där, han blev ju jätterädd, och då har han sett mycket värre grejer med T-rexar och grejer, men nu den här med musiken och de här vackra bilderna, eller liksom starka bilderna, och att det är så stort och så här, det blev
Det blev för starkt. Jag blev tvungen att gå ut. Och det är ganska otroligt ändå när man har så små medel. Det är inte liksom snabba klipp och massa special effects liksom, utan det är väldigt enkelt. Hallå där. Stopp! I lagens namn! Jag måste få äta upp den här nöten. Det är svårt att gräva när man är hungrig. Oh, för all del gör det. Det finns ju en sån ärlighet i hela situationen. Det finns ju ingen cynism överhuvudtaget. Det här görs inte för att någon ska bli rik. Det här görs inte för att någon ska ha en karriär eller någonting. Det är bara det att man gör någonting utav kärlek på något sätt. Just det. Då blir det jättehärligt. Mm. Ja, men just det. Och jag tror att det är någonting med den där lekfullheten också. För jag tänkte efteråt, men varför går jag igång så otroligt på det här? Men det är någonting med att vi var där inne i det här rummet. Det var kul att jobba ihop och det var så lekfullt. Och vi höll på och liksom bara, ja, men lekte loss på något sätt. Jag ska säga, trots att jag är 31 så njöt jag när jag satt och såg på de här tecknade figurerna och tänkte, det här ska man ju inte. Ja, men det är en film som vänder sig till 31-åringar. Ja, men det är det. Jag kände verkligen det. Det var härligt att se. Så tack för det. Och tack för samtalet. Ja, tack så mycket. Hjortron! Vadå? Vanilj och hjortron. Otroligt! Det här är mina kakburkar. I omvänd ordning, kvälls- och nattkakburken, middagskakburken och så morgonkakburken. Ha? Vanilj och hjortron. Vilket luktsinne! Mm, Melinda och Stellan, det var roligt att träffa dem. Ja, de såg verkligen ut som små djur där, tycker jag. De gick in i rollen. Ja.